Klickar på options. Kom igen. Jaha, kör vi igen då. Jag var inne på Rocket League en stund där, men det var ingen som kom in. Så inte kör vi här istället då. Klockan är nu 12:45. Det blir svårare och svårare som du ser, bollarna där. Kulorna. Kulor, alltså glitterkulorna. Glaskulor. Jag ska bara kolla, jag kan göra en ny direkt. Jag märkte igår att man kan göra nya dräkter och sådär. Jag ska göra en rolig direkt, tänkte jag. Så man kan växla lite. Hallå! På Zoom Zoom ska du göra dig fri från alla dina tunga samlingsbjällror. Idag är allt tittande helt gratis! Det kan man ju inte, kan man göra en ny? Hur gör man det då i så fall? Inte här uppe bara, gör man det i garderoben då eller? Spara. Överraska mig. Nej, okej, det får jag göra här uppe på då. Först den. Så. Så väljer vi en annan... Du missade precis min andra favoritkund, Ken! Du skulle gilla honom. Han är alltid välklädd. Alltid Ken, aldrig naken. Oh. Oh. Så jag vill ha en här till exempel. Det är kul att ha typ, tror jag. Det är på Zoom Zooms du kan köpa fina nya dräkter för samlingsbjällror. Så den. Både häpnadsväckande och elegant samtidigt. Ögonen ser man inte ändå. Kan lika, vänta, kan se med ögonen. Det gör man faktiskt igenom. Nej, vi kör sådär. Jag skulle kolla en annan färg så har vi va. Här har vi någonting, den här titeln här. Haha! Oh. Vad är det färg på det här? Behöver du en ny dräkt? Zoom Zooms har allt! Kolla, vart det special. Det är samma väl, eller inte? Men det är en annan färg på den där. Den andra låter bättre, va? Den här var lite bättre, var det inte? Jag var tvungen att den är bättre. Så, ska vara mer då? Och så har skor också. Om du hittar en dräkt du gillar kan jag ge dig den i utbyte mot samlingsbjällror. Oh, jag kallar det shopping. Vad ska jag ha då mer? Det här är bra, den kan jag ta. Måla, kan jag måla den där också? Nej, det kunde jag inte. Det är på Zoom Zooms du kan köpa fina nya dräkter för samlingsbjällror. Oh. Jag ska få vapen då. Hoven är alltid coolt alltså, men inte på den här gubben. Då. Om du hittar en dräkt du gillar kan jag ge dig den i utbyte mot samlingsbjällror. Jag kallar det shopping. På byxor också då. Ska jag ha byxor eller inte?
Du sitter utan byxor då? Sådär. Jag bara skjuts ihop. Sådär. Redo att köpa på Zoom Zoom? Nej, inte nu. Ska se. Jag har sparat flera, va? Eller? Hur ska jag se det då? Där, ja, men precis. Nej, men nu har jag bara en. Nej, nu har jag två. Jag har två dräkter. Ja, bra. Jag kör den här då. Jag kommer att ta hatt på mig förresten. Jag skiter i det, tror jag. Ska jag skita? Ska jag köra de här, eller? Din fantastiska, unika stil. Jag ska skita i det. Zoom zooms du behöver. Jag skiter i det, tror jag. Sådär. Prova den här istället då. Så. Jag har två dräkter. Det känns som att vara snabbare nu, eller? Nej. Skitcool, ja. Ah, kul, lite skojs. Den där kan jag ta. Är du redo att rocka loss? Det här för nu, vad ska jag göra nu då? Ska jag röra mig? Nu rör jag istället. Wow! Med dina utmärkta insatser. Jag tror inte att jag är värdig att klä en sån hjälte. Inte hon är kvar. Fort, fort! Tiden är nästan ute. Inte hon är kvar faktiskt. Tornetten har tornetten allihopa, ja. Hoho! Nu fick jag matcha. Ja, nästa rekord. Man kan snurra också. Kolla vad det står på snurringen. Kan man kolla här, va? Manualer. Vilken var det? Var inte det här någonstans? Bra. Okej, okay, ring för kant. Okay. Jag kan inte göra det där, okej. Okay. Jaha, vad händer nu? Det är bara band. Va? Nu har jag två banor kvar. Ja, de här är skittråkiga. De kan inte ta bort dem. Jag vet inte var de kommer ifrån. Kör den där då. Snart klar med banorna. Sen ska man bara klara allt. Jäklar, 8000. 2000, 5000, 8000. Stor variation på dem där. Okej. Ja, får den där nu då. Så, titta. Okej. Ja, man kan klättra med den där, okej. Okay. Ja. Läggs för den där igen. Kan man hoppa också på sidan? Det kan man inte göra. Jaha.
Nej, jag tror man kunde gå där. Fail för den. Men vad ska ta vägen då? Va? Vad hände nu? Vad som hände där? Okej. Det går på någonting här. Nytt. Åh shit, där vi rörigt alltså. Shit alltså, nu börjar det bli riktigt rörigt på riktigt alltså. Hur ska jag komma härifrån då? Där, tjej. Aha, hittar vi. Min kontroll har varit fel på igen. Det bara sprang. Det är inte bra alltså. Oj. Önskar man kunde... Jag ser inte jag gör sådär på mig. Ah, det är sådär här. Shit alltså, det är läskigt nu. Det är någonting där uppe. Aj, vad klantigt. Nu kommer dit upp då, är frågan. Va? Va? Om jag ska göra sådär, okej. Shit. Jag förstår inte riktigt. Jag ska gå till. Men sådär eller? Det där vet jag inte riktigt. Hur ska jag komma förbi det där? Det gick inte att hoppa liksom. Vad jag vet. Bra, håll i. Wow, det var någonting sånt där alltså. Och där, där, titta, där är den där. Åh, oh, ta den då! Det är där man låser upp någon sån här bonusbana, tror jag. Hjältebanan, tror jag, man låser upp där faktiskt. Ska jag gå ner här också, eller? Dör man då? Nej, här kan jag inte gå. Shit alltså. Ohoho. Smack på dem. Jag blir ganska jag blir ganska knäpp i huvudet på det här. Den kan jag ta utan att bli skadad då. Ja. Den också. Hur ska jag ta mig förbi här då? Jag förstår inte hur jag ska ta mig förbi. Jag ska tydligen göra så. Okej, okay, jag gjorde det förut också tyckte jag. Är det mer någonstans eller? Ja, släpp dig. Många bollar är det? Jag har tagit en boll ens. Vart är de gömda då? Undra. Där är någonting under där va? Var inte det? Så den. Jag såg det i alla fall. Kanske ska jag? Nej, där var det. Titta. Där är en. Vilken är det då?
Ja, det är första faktiskt. Härligt. Hur tar han där då? Så får man tydligen göra, eller? Jag har kulan, va? Ja. Vad ska jag ens? Ska jag hämta bort hit eller ska jag ner här? Ja, vad ska okay, vad ska jag göra med? Jag kan hoppa nu faktiskt. Tänk på det också. Får jag ska ha nu? Ah, oh, shit. Nej, så där, okej. Jaha. Jag vet inte om jag kommer till rätt håll då. Då kommer jag dö. Jag kommer inte komma förbi här. Ah, det går inte förbi. Kula. Ska jag ta bonusgrejen med tanken där borta först? Ja, det är tydligen rätt väg då. Hoppa, antar jag att skoppa ner här, eller? Nu kommer jag till den då. Det är någonting bakom, är det inte det? Titta! Hahaha! Ah, det gick på tid också! Mm-hmm. Jag trodde det inte skulle gå så fort. Ja, ah, okej, okay, det kommer här i alla fall. Bra. Kan jag gå upp här först och kolla. Det var ingenting här alls ju. Ja. Okej. Okay. Jag bara får kolla. Nej, hoppa. Åh, rör på det. Så har jag tänkt. Gött. Det är perfekt. Så på den, nej. Det är därför man... Ska... 2000 och 5000. Tiden eller? Kastade mat som helst. Nej, det är gott. Där. Okej. Okay. Kan man inte gå ner och släppa här? Hur gör man det? Inte lätta banan nu alltså. Jag måste ju säga att det inte är. Okej, då är det sådär tid alltså. Ja, ja, det är samma. Yes, den är sådär. Den har kommit upp där. Nej. Gått upp därför.
inte upp där, för jag, varför ska jag komma upp där då? Seriöst. Kanske inte mer man ska göra då, eller? Här, kommer jag upp här då? Nej, jag kommer inte upp där heller. Okej. Kommer inte upp där för? Jag förstår inte riktigt. Ja, det är glas, eller? Där, kom in på andra sidan där borta. Då gör man. Det är glas. Ta lite te också. Nu så. Ja, titta, det klickar till. Ta en bild på den här, så kommer det hända. Vad mitt är roligt liksom. Aj, nej. Svin. Varför gör jag det för? Kontroll är paj alltså. Den är faktiskt det. Det springer bara rakt fram ibland. Var det 6000 på en utav den här eller? Okej. Oh shit. Shit, ett DK bara nu. Massa liv också, trevligt. Jag tar livet, stanna. Så. Ah, bra. Hur ska jag göra nu då? Fick jag varna någonting eller? I mitten där. Får se vad som händer nu. Okej, jag ska göra sådär. Skiter den andra kan jag säga. Kommer ner där igen eller? Vet dig. Hur mycket har jag? 4000 bara. Jag har ingen idé att ta den ändå. 6000 skulle jag ha, va?
omelett. Det gick inte bra. Så vidare. Vem är kvar nu då? Oh shit, jag måste klara av det här på en. Jag måste ha en klot till. Jag har inte samlat på mig många från början. Att få gå tillbaks direkt liksom. Fly i raketfart. Okej. Okay. Oh my god. Där ligger en under där. Det var här. Aha, shit. Eller, vad hände där? Sån grej, okej. Ah, shit, det går ju på tid ju. Sjuk in också, trevligt. Var ingenting här nere? Var inte det här det var? Ah, skjut då! Oj, tjena! Vi ser allting! Bättre till bråttom då, var det. Greppa tag i den där, hur gör man det då? Nu greppar jag tag i den så! Det här blir inte lätt. Jesus Christ. Stress och... Greppa liksom. Grabbar den inte för när jag ska grabba den. För knapp, eller vadå? Tryck för knapp, tror jag. Oh shit, ett liv kvar redan nu. Det kommer jag hålla på med ett tag. Hallå? Fel knapp. Jag bara börja. Hallå, den knappen. Kryss. Fritt eller? Nej, det är inte.
Det var inte lätt. Kapp igen. Och jag kom upp där. Åh, tjena. Där då. Är det... Va? Hur ska jag hinna med där? Skjuta sönder där och sen flyga igenom. Det är skitfart med det själv. Ja. Alltså, hur ska jag hinna det där? Det tror jag inte riktigt. Faktiskt. Vilket jag snabbare än vad jag gör, eller? Snälla! Åh, jag har ett liv kvar också, så det kommer jag aldrig gå till helskott av håll där. Men det är sådär också, den hinner jag inte ta nu, garanterat. Jag har glömt att klara banan. Är det över? Ja, jag tror det är över faktiskt. Ja, så stilla där nu. Det här. Jag skjuter på den här nu. Okej, ett liv kvar. Ja, massa liv. Men då är det nu känns som. Ja, bra timing då. Det där då. Åh, nej. Jag flyger rätt långt ändå, alltså, med det där. Jag trodde att jag skulle flyga mindre faktiskt. Ah, jag klämdes emellan lådorna. Det var en sån där också, såg du det? Ah, det är för svårt för mig, alltså. Ärligt.
Men kan man flyga en? Kan man flyga skitlänge? Ja, nästan. Man kan flyga skitlänge. Hopp, snälla. Man kan flyga skitlänge. Jag tror inte man kan flyga så länge som förra gången. Åh, det är bråttom. Åh ja, ring. Nej, fast det är kallt. Jag behöver ha en liv nu alltså. Nej, jag hinner inte ta någonting. Oh my god, det var inte snällt det där. Nej, dö nu. Slutet är där, eller hur? Början igen. Just det, han åker först där. Jag kan bara flyga längre, det är vad jag ska göra. Jag kan underlätta lite grann faktiskt. Jag måste fortfarande klicka rätt. Jag klickar mig igen! Åh, det där får jag inte göra. Seriöst. Det ska gå fort, men man får inte klämmas där liksom. Hur ska du göra? Mat är på så mycket jag kan. Skit i den här lådan alltså. Nu har jag tagit, bra. Det är bra, det får man göra faktiskt. Ja, det här uppe var sådär också. Jag har inte tid att ta den nu. Jag glömde att klara den här banan. Det gick ganska bra nu den här gången dit. Klämd igen. Åh, för. Ja. För lådan under mig tror jag, eller på mig. Över lådan ovanför där någonting. Det är skitdåligt.
Nu är det lugnt då. Nej, den kommer i kappen fortfarande. Kula. Ah, missade den också. Och där var det, där missade den också. Nej, jag gjorde den. Jag tog inga extra liv här. Nu greppar han inte fast jag ville det att jag skulle göra det. Jag klickade in i knappen. Sista livet också, kan jag få det? Sista livet liksom, där var en död. Okay. Inte den nu kan jag inte säga. Ah, shit alltså! Det där, varför gör du inte det för? Går den för nära eller? Vad är problemet? Jag måste hoppa för att jag ska ta tag i den. Så jag har tagit de där grejerna i alla fall. Va? Ah, ta den då, hallå. Man ska hålla koll på. Där också, titta. Hur ska jag hinna den sätt förut va?
Nej, vad... Nu ligger jag långt efter. Oh my god, vad händer? Ja, oh, jag är fri här, eller? Oh my god, vänta här! Oh my god! Det där var ingen rolig bana. Herregud. Vad kan man hålla in den här knappen? Ja, exakt. Man kan hålla in knappen så jag ändå är ändå starkare. På poddarna. Det var inte roligt. Skämmas. De saknades. Då tar jag in ett taget. Eller hur? Det kan man göra faktiskt. Tätt igen har jag, va? Ja. Måste jag få inga raketer här? Tjena. Vad är för något då? Vad är det där? De är bra. Lönndörr här. Stor verkar det vara. Platon verkar skitstor här. Var det mera? Aha. Tack för att du samarbetade. Gör det.
piss PlayStation. Okej. Akta mig för att jag ska skjuta på den. Vet ej. Wow. Vad flyger jag? Jag inte hoppas mycket. Att hoppa bättre där. Så inte för en liv heller. Det var längre också. Omaligen. Det är ett liv, ja. Jävligt. Kan få bygga så här. Ja. Det är bättre att göra så. Glid till. Klantigt. Jag måste stressa igen. Driva en kar, jag vet inte hur driva en kar. Lyckas med det. Måste jag liva. Kontrollen verkar inte fungera som det ska riktigt så. Det är mitt liv snälla, jag har fått liv. Träffar den uppe då eller? Jag måste träffa den. Jag
inte träffa det när det är det, tror jag. Ska vara ärlig. Det sista någonstans då. Kommer där. Det var så bra datorn just nu. Vänta, jag ska sänka ner näken igen. Ska jag göra det? Ja, det måste ni göra. Så kommer ner igen. Så når den. Eller hur? Ja, titta. Skjuta mitt på den där, jag har tur, för jag tror man var skjuta på den andra, jag tror det räckte. Skjuta på, jag tror det räckte, men det gjorde det inte. Förra gången. Tjena. Här kämpar den här jäveln. Jag torskade förra gången. Nu vet jag ifall jag ska göra allting. Så jag behöver inte hissa upp den här max heller. Nej, just det. Man kan skjuta på en sådär bara. Tar inte skada den där, tror jag inte, när inte... Ja, det är snyggt. Tar inte skada, tror jag, när jag springer på den här appen. Ganska irriterad. Åh, shit. Sätt ljuset,
Tar du luften? Nej, det kan jag inte göra. Men sluta slå nu, alla. Nu då. Okej. Jag får läppen där, det är trevligt. Måste lämna den där, den där kommer varje gång. Varför missar jag det? Det är bara ett liv i alla fall kvar. Det har varit liv, det vore trevligt. Okej, nu gäller det. Då har vi lite här, det ser fram emot. Jag får en kod då. Slå dig. Turbo. Kom igen då, ge mig en koder. Ska jag göra någonting annat eller? Vad är problemet? Ändring. Jag hoppar inte! Jag får inte skräpa alla rara. Jag ska kanske skjuta på henne. Säg det då. God. Rymdfarare. Men vad var det där för något? Snacka om galenskap, va? Jag borde reparera mig. Det finns mycket som måste åtgärdas. Så, lycka till och... Jag hoppas du förångas av ett laserregn. Skoja bara, jag mår fint. Hon är verkligen snäll. Är det kvar? Titta bara på den enfaldiga vandrande säcken. Ensam och förvirrad. Ritningar du stal kanske hjälper dig lista ut vad du ska göra. Du vet, ritningarna jag råkade tappa. De som ledde dig ända hit. Jag behövde någon med ett rent hjärta. Någon som kunde samla ihop alla drömklor. Jag tror att du får från korta, ja precis. Det var fel på det. Det är det enda som kan ge förvrängaren liv! Efter allt du gjort, är du bara ett glorifierat tändstift! Hahahaha!
nu, va? Vad händer? Ja! Tumultet har slutat, Craft World! Alla rädslor och mardrömmar kommer bli verklighet! Det här ska bli kul! Jag ska berätta för alla dina vänner om din insats! Det här är mitt fel. Jag borde ha insett vad han höll på med. Att sitta och deppa tjänar ingenting. Vi har mycket kvar att göra. Vex sa att han skulle iväg till fantasins träd. Vilket innebär att vi måste ta oss till Craft Worlds mitt. Man kan faktiskt stänga av en maskin trots allt. Har du? Tog han med grejer nu eller? Vad gjorde han? Tog han allt jag hade ägt? Jag missade lite grann i klippet där. Fjärrkontrollen försvann. Finns det utmaning här va? Ska jag ta utmaningen eller? Nej. Kan jag göra borta på nätnivået eller? Sista nivån, sista banan, sista världen. Oj då. Där borta är någonting. 60. Jag kan förhoppningsvis få några. En ny utmaning väntar, Sackboy. Vi får se hur det går för dig. Jag bara en kvar, kan jag bara en. Där kan jag få tre hoppas jag. Kanske två hoppas. Nej, jag har kört. Klickar jag på fel eller? Jag klickar på fel. Men jag har kört ju. Jag har inte klarat det här. Okej. Okay. Det är därför jag sket i det här. Katastrof på banan. Bara chilla lite istället. Så att vi inte får någon. Där förstår jag inte. Jag kommer inte över där alltså. Måste jag hoppa dit först eller känner jag ingenting på det? Det blir värre sen alltså. Definitivt värre i slutet. Men hallå, vad händer? Go.
Jag hoppar ju för fan. Nej, den här banan suger verkligen. Jag fattar att jag hoppar ju liksom, vad är problemet? Jag ser inte nära slutet ens. En gång tills jag skiter i den här banan. Jag vet inte vad som händer just nu. Jag ska inte hit. Jag tror jag skulle hitåt. Jag tror det var målet där. Det här är dit jag kommer förut en gång. Jag ska säkert vidare bortåt där. Hoppa på den här. Det blir onödigt att hoppa på den. Hoppa på den så istället. En gång till så skiter jag det här. Ärligt. En gång till. Vad säger jag om det där? Hoppat på den där, säger jag. Det är bara fel timing då. Jag tror det fanns nya. Jag för mig jag tog dem. Men så har jag inte gjort det. Åh, ingen fara. Det är bara att resa sig och försöka igen. Okej, det var en där nere. Tyckte det tog sista. Det ligger inte i rad alltså. Okej. Jag saknar en. Ingenting där. Okej. Det känns i alla fall lite roligare. Hoppas man kan skjuta någonting, eller? Det kan man inte. Nej. Jag vet inte om jag åkte på det här sidan. Nej, det gör jag inte. Ja, första banan. Jag vet aldrig hur man ska spela faktiskt. Jag tror att jag ska klicka dit, eller? Nej, jag måste köra springa motsats, tror jag. Jag orkar inte över. Det känns som det är lite så. Shit, alltså.
var inte så lätt den här banan. Vad tror du? Kom inte över där ju. Jag går runt, runt. Hur ska jag komma? Det här blir inte lätt. Prova här igen då. Ut, ut här, jag springer här då. Så kanske. Åh, alldeles för långt. Tror att vänta är tanken eller vad? Kommer inte dit bort. Hur ska jag komma dit? Nu står vi bara här och chillar inte. Hoppas att jag är på väg till rätt håll. Åh, oh, shit, vad nära det var. Fejlar där. Oh. Jag hoppas att jag är på väg till rätt håll. Det vet jag inte ens själv. Ja. Brons. Jag hade sett den färgen förut. Det här är bara för målet. Jag vill inte lätt alls. Sex sekunder snabbare. Jag tror att man kan få det alltså. Bra, du klarade igenom utmaningen och tog bronsmedalj. Bra jobbat! Där 32 liksom. Hallå! Zoom Zoom skryter med det allra bästa urvalet av kläder i hela fantasisfären. Reda Kraftwerk med stil. Det var så nya. Den där är ny. Ja, den där igen. Där är den från ny, va? Wow! Ta god tid på dig! Jag har hela dagen på mig! Tydligen! Åh! Oh. Lite cool färg på dem. Här är också massa ny här. Drake hela jag. Om du hittar en dräkt du gillar kan jag ge dig den i utbyte mot samlingsbjällror. Jag kallar det shopping. Jag har också massa nya skor. Jag hittar inget bra riktigt, va? Här är massa nya. Jag tror det är samma alltså. Utsikt! Zoom zoom!
är en renodlad shoppingupplevelse. Du väljer en ny dräkt, ger mig samlingsbjällror och tar din nya utstyrsel med dig. Vilken god affär! Ja, det var det. Kör bara till och se vad det är för någonting. Om det är svåra banor eller något. Så skiter jag här för idag. Får vi gå upp här också eller? Ja, det är en bonus på grejen bara va? Ja. Okej. Så var det 160 borta eller? Var det där? 160 alltså. 60, vi säger, vi räknar att det är typ 30 kvar. Det är 30 kvar alltså. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 11, 12. 15, 16, 17, 18. Det är 20, 21. Jag kan max få 21 typ. Ja, då måste jag gå tillbaka sen. Kommer aldrig få 160. Måste gå tillbaka och hämta mera. Sen. Tror jag skulle kunna klara av att göra det när jag klarat av spelet. Och så slutbossen. Men det måste tydligen inte. Måste gå tillbaka och hämta det sen igen. Välkomna kära passagerare vid mardrömmarnas station. Älskar grabbar, den här skrämmande och skruvad ny Craftworld väntar i. Det funkar i alla fall som jag ska göra. Jävla många var här. Det är krabban som kör igen, eller vadå? Fatta en på ett lot och slansat sätt som Sackboy gör. Ah shit, det går på tid. Ah shit, kastar de här ju. Multiexpressen bjuder alla passagerare på skräck, panik och förtvivlan helt gratis. Hetsigt nu alltså. Hetsigt, hetsigt. Nästa anhalt, Sackboy blir krossad stationen. Oh shit. Var tog han den? Jag gjorde det fullman. Okej, jag vill inte stå så nära. Jesus Christ. Det var shieldbanan en gång. Vi ska ta den där då, bara undrar. Åh, shield upp. Banan försvinner ju. Okej, okay, vi kör den här dubben då. Stress hela tiden. Nej, missa sista. Nypostigna ombud står helt stilla och väntar på att krossas. Tack på förhand.
Men kolla ny, jag tror att jag skulle bli av med den här. Första jag hade liksom. Satsa på att spränga första skeppet så att bli av med den liksom. Kolla ny. Vad hände där då? Vad hände där? Vad fuckat den är plötsligt? Nu slutar den fungera. Kan du hoppa in i panna? Vi har ont om bränsle och brinnande säck med på rejäl fart på tåget. Kommer tillbaka bara. Ta den där så. Ta alltså. Åh, tjena. Jag missade den bara. Ingen logik i de där hopperna. Den här resan tar slut vid nästa station. Ditt liv också. Kan du greppa den inte? Varför greppar den inte? Nu är jag nu, sista banan. Tack, liv. Slutstationshäckboj! Du är säkert nöjd nu, bra kommit hit. Men det här är ju bara uppvärmningen. Ah, titta. Jag klarar den ju. Att jag får brons så tycker jag inte sådär. Jag räknar två. Jag räknar tre ju räknar jag. Shit, jag räknar att jag hade tre. På varje. Kör en till då får vi se, hon är svår. Men den var svårare också. 1500, 5000, 8500. Wow. Nu räknar de med att man kommer dö mycket helt enkelt där. Den ser inte så svår ut. Jag måste säkert på tid allting också. Igen. Sjunka ihop, gjorde du inte? Okej, okay, vänta nu, vad händer nu? Det kan jag stoppa hela tiden, va? Ja. Skit i den där, kan jag säga. Kommer det fart upp en gång eller? Åh, jäklar vad du kan göra med grejer nu då.
Tror att det finns fler på andra sidan, va? Gör inte det. Stabb då, hallå? Det finns dina borta, tror inte det. Gör det inte, tror jag, eller? Nej, det gör det inte. Det tror jag kunde se i alla fall. Fyra tycker jag mycket märkligt att det är fyra bara här. Det är nog fem, va? Jag kommer inte in här. Kula. Ja, vänta. Där är den sista, bra då. Nej, det var dubbla där. Spinnade där också. Okej. Vad är nu då? Ska ni göra där bortåt? Kommer det vart? Okej. Jag ska in där. Jäkligt fort uppenbarligen. Hur ska jag in med det där? Vänta nu, jag kan ju faktiskt köra raketfart. Jag har missat två redan, okej. Det är glas här, eller? Det är glas där, okej. Det är inte bra tajmat då. Kontrollen är det. Så jag får kolla på det här om det är någonting som rapporterar att det är fel på PlayStation. Kan jag se ut fel? Men det kan bli klämd här plötsligt. Ja, det kan inte bli. Wow. Bakom det, för det låter mycket. Jag tror inte det faktiskt. Åh, shit. Åh, kommer ni också.
Ja, jag tog den där lådan, det är trevligt. Nu är det den här, vet du det? Getingboet tog jag. Ja, det var en där under, i den lådan där. Trevligt. Saknar jag, nu måste jag ta den alltså på en gång. Vart är den någonstans tror du? Är det någon av de här lådorna kanske eller? Då tar jag den där kanske. Måste jag ha så säkerhet. Där är den ju, den är inte där. Nej, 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 nej. Ja, nu tar den här gången hoppas jag. Och jag har den kvar. Ja, det har jag. Jag måste ha tagit den. Ja, då är det snällt tagit. Alldeles, det ska bli kul att se sen hur, jäklar det gungar. Det ska bli kul att se sen hur man, vet du det, kör spelet där man måste klara av bara hämta, där, vet du det, klokt eller? Åh, äckligt. Fick jag inte den där, hej. Ah, shit alltså. Jag lovar, kan man stå på. Kom ihåg det. Jag tar på alla lådor eller? Frågan. Jag tog inte på lådan bara för det. Ja. Ah, smart att spränga lådan bara, man kan stå på den. Nej, jag dog den alltså. Ah, det var svårt. Jag var torskade direkt ur det här med liv. Var ska jag hoppa här då? Jag hinner inte reagera ens. Seriöst. Jag hinner inte reagera. Därför är det ett extra liv eller någonting? Det var bara någonting där. Svarta där. Ah, det var två utav den. Kula. Okej. Okay. Det går inte, ska se. Det kan vara slut där borta, jag tror. Ja, det är det. Ja, bra, tack. Extra liv också. Nej, ramlade extra liv ner i backen. Det är otur alltså, på riktigt. Vad kan hända här då? Åh, jäklar.
Ja, tur jag. Åh, slut. Slutet. Nice. Det är ganska bra ändå. Jag ska bunga. Det är inte bra. Vad ska gubben ut då? Många bollar fick jag? En. Två. Som jag sa förut, jag tror bara att bara köra igenom alla banor lite snabbt bara och sen gå tillbaka sen och köra. Försöka ta det. Igen gör det. Jaha, men det är bara avsluta då. Vet man ska köra de här banorna först eller man ska gå och springa tillbaks. 2, 4, 6, 8, 10 stycken. Det är 146, du saknar inte 14 stycken minst. Okej. Okay. Ja, tackar för mig. Ha det bra.